Det är inte en lite tokig OB det här. Det är kul att vara här uppe. Är det roligt? Ja. Ja, tänk om du kunde titta ut här. Vad fint det var. Så här är det. Här uppe då. Fast nu är det is här, så det är inte mycket fåglar. Typ noll. Jättefint här. Ja, hur skulle du kunna titta nu då? Titta, så där kan du titta. Ja, men vad smart du är. Ja, man får stå på bänken. Inte svårare än så. Men nu ska vi gå ner. Så, kom nu. Gå då. Nu går vi ner. Ja, nu kommer vi se. Där uppe.